Socialdemokraterna i Göteborg har lagt fram ett nytt förslag om att placera ut nyanlända migranter i mer välbärgade och säkra områden. Så vi på Riks begav oss ut till de här områdena, som bland annat Torslanda, för att fråga de som bor där vad de tycker om förslaget. Jag tycker det är bra. Det hade väl varit jättebra, så det inte blir så segregerat. Det är som vanligt med vänstern, att de inte har någon riktig plan för någonting. Nej, jag tycker inte om det. Ingen som är positiv till det. Du tror inte det? Nej, jag vet att det inte är så. Jag tycker tanken är bra, men jag tror inte de vet hur mycket resurser det kräver. Jag tycker inte man ska styra människor så. De ska själva få bestämma lite var de ska få bo. Det som händer är ju att de som har tillgångar och kan kommer tyvärr flytta därifrån, och det är jättesynd. Jag tror att det kommer bli ett motstånd. De problemen som finns i andra, eller i utanförskapsområden. Och det vill ju inte vi ha hit. Alltså, vi har det så lugnt här. Men alltså, jag tycker man ska hjälpa människor. Det är inte det, va? Man ska hjälpa människor på plats, tycker jag. Vi lägger ju ingen skuld på invandrarna. Vi lägger ju skuld på våra politiker som har satt oss i den situationen som de har gjort. Socialdemokraternas kommunalråd Jonas Atteus bor ju själv här uppe i Torslanda. Han tycker att den här idén är jättebra. Mm. Det är ju bra för han, men jag undrar om han kommer tycka det sen. Jo, men han är ju sosse. Så att, vad ska man säga? Han måste ju. De måste ju leka för att tillfredsställa vänstern och Miljöpartiet och så här. Så måste ju de leka denna leken. Men jag tror inte att ingen vill göra detta på fullt allvar. Vad tycker du om den svenska migrationspolitiken som har förts här i landet de senaste 30 åren? Det är ju skit. Riktig skit. Fruktansvärt ansvarslösa. Vi har en alldeles för stor invandring som vi dessutom inte tar hand om på ett vettigt sätt. Det är därför vi har ju så mycket kriminalitet och skjutningar. Vi har inte haft koll på vilka som kommer in i det här landet. Alltså. Bevisligen har ju inte vänsterpolitik och socialdemokratisk politik fungerat. Inte på nationellt plan och verkligen inte lokalt i Göteborg heller. Du är inte riktigt nöjd med hur du är skött? Nej, absolut inte. Nej, herregud. Det behövs en total, en grand reset för att vi ska komma till rätta med detta.